Och nu är vi egentligen mest en hjälpande hand här. Och sen ser han som någonting händer eller och även brandvakter då. Även om det för stunden är lugnt med fokuskraft, säger all erfarenhet att risken för tillbud kommer att öka efterhand som dagen passerar och bökning på ett fall. Och Öckerö, det är en spärr. Elias är lika.